Waffen. Siete. Sieche? Ne, ich hab eine. Und fem jävla hits. Vadå, en klonk? Tjo. Ja, scouten är i mörker tror jag. Jag ser ut mörker. LOL. Han blev bannad! Han blev bannad! Va? Account is from this dead. Hur fogar det? Jag märkte att vi har haft två viewers hela game. Jag tror det är live admin som för vi har rapporten. LOL. Vi ska fan vinna det här gamet. Ja, oh, kom igen. En Xbox.